det var ju nämligen pressträff för skidlandslaget, det svenska. Vi drar igång skidsäsongen nu. Och ni vet ju om att det här är den stora snackisen i skidvärlden. Therese Johaug har åkt fast för doping efter att ha tagit läppsalva som innehåller förbjudna medel. Då delar förbundet ut det första när man som journalist kommer dit, så får man då en Lypsyl som första present, så att säga. Är det här en tillfällighet, tror ni? Nej, kanske inte. Förbundet skyllde lite på Vattenfall som sponsorn. Och sponsorn sa att det här är faktiskt bara en tillfällighet. Men alltså, läppgojs för att man är torr om läpparna, och det läppgojset som hon hade, som var för att hon hade herpes, det är inte samma sak. Nej, men det var ändå lite pik. Det snackas väldigt mycket om läppsalva. Vad säger man i Norge då? I Norge är de inte jätteglada. Det var journalister på plats på pressträffen och sa att om det här är humor, så är det ingen rolig humor. Då kan jag tycka att normen är lite löjliga. Får man säga så? Det är väl lite skoj ändå, tyckte jag. Jag vet inte. Jag tänker att det kanske inte var meningen. Nej, det var inte meningen, men det gjorde nästan ännu roligare.